Ja, så ljud signaturmelodin återigen till programmet Ny Glädje. Och just du ska känna dig välkommen idag. Vi ska lyssna till Guds ord. Ja, säger du, ja men kan vi inte få bara sång och musik? Det tycker jag är mycket trevligare, kanske du tänker. Ja, men varför ska vi ha bibelundervisning? Varför ska vi läsa Bibeln? Jo, därför att ditt kristna liv, det börjar leva på ett nytt sätt om du tar emot ordet, bibelordet. Det är ju Jesus själv egentligen. Om du tar emot det i ditt hjärta, begrunda det, läser det varje dag och tack. Tackar Gud för ordet. Tackar Gud i bön innan du har sett bönesvar till och med. Då börjar du att få en tro och då kanske vi kan förflytta berg. Ja, så står det i Guds ord. Ett ord är från 1 Johannes 1:1. Om livets ord talar vi. Det är inte några döda ord, några ord vilka som helst från vilken bok som helst. Nej, det är ifrån Bibeln, den boken som sätter igång ett liv i oss människor med den heliga ande när vi tar emot ordet. Det ord som jag talat till er är ande och liv. Läser vi i Johannes kapitel 6 och vers 63. Ordet, det är alltså mycket mer viktigt än vi någonsin kan tro. Inte ens jag tror jag har fattat och förstått hur viktigt Guds ord är. Det finns ingenting mer viktigt på denna jord än att ta emot bibelordet och läsa det och få det till sig. Det är därför mycket av de här programmen Ny Glädje innehåller bibelundervisning. Och lyssna nu idag när du ska få lyssna till Rolf Johansson, del 2 av 7. Han kommer att tala om himmelriket och det ord han säger, de är viktiga för de kommer ifrån Bibeln. Sen ska vi också, ja innan det ska vi faktiskt se den här filmen ifrån Israel. Det tredje avsnittet och en naturupplevelse. Israel är ett land som vi älskar och som vi gärna reser till. Och just i programmet Ny Glädje så finns det mycket ifrån Israel lite nu och då. Och sen får vi se om det blir några minuter kvar i programmet så ska jag läsa ytterligare ett bibelord för dig. Guds ord är viktigt. Välkommen att vara med. Nu Israel-filmen. Då kom Jesus till Galileen, till Jordan, till Johannes för att låta döpa sig av honom. Varför tror du Jesus behövde döpa sig? Han är vårt föredöme. Han är rätt och slett bara vårt föredöme. Slikt må det göras han för att han ska vara vårt föredöme. Och jag tror bestämt det att det var det som också talade till mig. Då jag började läsa i Bibeln efter jag blev frälst. Då var jag i en kyrka som inte praktiserade troende dop. Jag kallade det troende dop. Och de sa till mig, det är blasfemisk, Sven Tommy, om du prövar och ska döpa dig nu. Du vet du blev döpt som barn. Ja, jag har hört det vart fortalt, sa jag. Då var jag på ett barnhem. Varken mor eller far var där. Så det har jag ingen relation till. Så tyvärr vad det än säger, så känner jag av att jag må gå den vägen som Bibeln säger. Att den som tror och blir döpt ska bli frälst. Det berättar så tydligt att du må vara med vett och förstånd som du blir efter vart som du blir vuxen. Och du gör det som står i Guds ord. Du kan inte gå på vad andra har gjort över ditt liv medan du var ett spädbarn. Det är ju ett bekännelsedop och det är ju bara glädje i detta. Och så säger Johannes här att ja, men, jag behöver döpas av dig och du kommer till mig, säger han.
Ja, men det var selvfølgelig, for han, det var jo hans slektning, og vet du. Og det er klart at han visste hvem Jesus var, som kom og var Messias, som var her nede under de årene han tjente og ifra fødselen av. Så udmykt så ville vel selvfølgelig han si det. Så det var ikke noe konstig alls at han sa så. Men Jesus ville fullborda det for at han skulle være vårt førbilde på hur dette her skulle gå til Vegas. Och när Jesus hade blivit döpt steg han upp i vattnet och se, då öppnades himlarna för honom och han såg Guds ande sänka sig ner som en duva och komma över honom. Ja, det vill säga nu, det är nettopp den avslutningen av dopen till Jesus. Då han klev upp och den heliga ande kom över honom och satt sig på han. Och en röst från himlen, far själv, talte ut med en lydbar röst, hörbar röst. Detta är min son. Och starkare kan det väl inte vara, och viktigare kan det väl inte då sägas att vi må följa honom och göra som han gjorde och leva som du säger heltidsöverlåten varje dag. Och det är livet för en kristen. Vi sa ja till Jesus. Och fick be om låt och omvänt oss, så kom det här med dopet. För när du då börjar att läsa i Bibeln, så kommer du ju framåt när du börjar att läsa i evangelierna. Och då ritade det sig in i mitt hjärta. Sven Tommy, det här må du göra. Och jag kunde då inte höra på någon annan än det den heliga ande sa in i mitt hjärta. Och ja, du vet, när vi omvänder oss så får vi en ny ande inom oss. Den samme som Jesus sa till lärjungarna när han stod upp ifrån de döda och anda på den och sa dem, ta emot den heliga ande. Men sen då när de blev andedöpt med den heliga ande, så visade det sig och ildtunger över hodet på dem, och de började att tala profetiskt, de började att tala i tunger i många olika språk. Så de undrades ju där de var att de kunde tala på dömmes språk. Och sån har det varit med mig också. Jag har talat i andra språk så folk har förstått det. Bland annat när jag var i Rumänien. Jag upplevde det här. Första gången jag kunde tala profetisk, så var det en äldstebror som kom ner till mig. För jag var ganska ledsen och fruktsam själv. Vad är det nå som händer? För jag tänkte på att jag hade ju fått tydningens gave och tungomåls gave. Men jag fick bara liksom som en tydning, men allikevel så var jag lydig mot det, och då var jag nästan så jag ville krypa under golvet på. Oj, för då kom Satan på mig, du tror du att du är en profet nå? Nej, det trodde jag inte, men jag kände mig krossad då. Men så säger den kristne fine farbrorn som var äldste där att Sven Thomson, jag vet du är långt nere nå. Oj, tänkte jag, ser jag så bedrövet ut? Men jag var ju ledsen för det som jag sa, för jag trodde jag hade gjort något fel. Så säger han till mig, jag ska hilsa dig från Herren, sa han. Det Herren sa till mig, att den här mannen ger en profetiska gave, sa han. Och så efteråt, som en kvittens på det, så lot han mig få se ett syn. Och då du talade i tunger och satt där, och eller jag hade rest upp, så såg jag illtunger över hodet på dig. Så det blev starkt, vet du. Och det gör ju att jag vill tjäna Herren av all min makt och kraft. Men han som kommer efter mig, han är starkare än jag, och jag är inte ens värdig att bära hans skor. Han ska löpa er med den helige ande och eld. Det är drivkraften i att få lov att tjäna Herren. För hade jag inte varit döpt i den helige ande, så hade jag inte kunnat vara med om någonting. För allt som ska ske med att Jesus kan virka genom oss, det sker genom den heliga ande. Därför gav jag er den heliga ande, står det i Guds ord. Och den fick jag ta emot när jag strävde länge. Jag gick över 2 år och jag var framme på många ett möte. Men till slut så bröt det igenom, och jag tackar Gud för det. Och då var jag inte mer nästan själv på många dagar. Jag gick och talade i tunger, och jag upplevde både synar, och jag fick liksom se Bibeln nästan framför mig som guldskrift. Så det för min del var det väldigt starkt, och jag tror på det, att allt som vi må göra
Det må ske ved den helige ande. Og den helige ande er det som virker på menneskene, og så taler Gud til oss, og så kan vi gå i Jesu navn, og så utføre den helige ande, den verkning som skal skje, om det er til helande, til frelsning, eller til redning fra hva enn det måtte være. Så den helige ande er en veldig nødvendighet.
Shabbaten är till för människan. Människan är inte till för shabbaten. Det är en glädje. Så nu kan den se lite olika ut i olika familjer. Men de flesta firar den då med att hela den judiska familjen kommer samman. Det är till och med så att vi har ju människor som faktiskt bor över hos oss allt emellanåt. För att de hälsar på folk då. Här. Och... då börjar man med när solen går ner, då går man, eller strax innan så går man, barnen går, eller mannen tillsammans med sina pojkar går till synagogan. Sen när de kommer hem så börjar själva shabbaten tillsammans. Kvinnan har ju en väldigt stark ställning i det judiska hemmet. Och det är därför också kvinnan tänder ljuset. Så när ljusen tänds så inträder shabbat. Och det är alltid på ett visst klockslag. Nu är inte vi, det är när skymningen kommer här då. Vi är lite tidiga. Där. Och sen gör kvinnan så här. Tre gånger för att välkomna shabbat. Precis som när du öppnar dörren för någon så välkomnar du dem in. Och det är precis samma princip här. Vi välkomnar shabbat och vilan som vi får med shabbaten. Och sen läser hon välsignelsen. Välsignade du universums kung som helgar oss med dina bud och har befallt oss att vara ljus för världen. Herren välsigne oss och bevara oss. Herren låter sitt ansikte lysa över oss. Och vare oss nådig.
Herren vände sitt ansikte till oss och ger oss frid. I Faderns, Sonens och den helige Andes namn. Amen. Jag ska välsigna vinet. Det blev kväll och det blev morgon. Det var den sjätte dagen. Så fullbordades himlen och jorden och allt vad där finns. Den sjunde dagen hade Gud fullbordat sitt verk och han vilade på den sjunde dagen efter allt han hade gjort. Gud välsignade den sjunde dagen och gjorde den till en helig dag. Ty på den dagen vilade Gud sedan han hade utfört sitt skapelseverk. Välsignad är du universums kung som skapat vinträdets frukt. Välsignad är du Herre vår Gud, världens kung, som helgat oss genom dina bud och utvalt oss i kärlek och välbehag och givit oss din heliga shabbat som en gåva till minne av ditt skapelseverk. Den dagen är den första bland de heliga högtiderna, ett minne till uttåget ur Egypten. Du har utvalt oss och helgar oss till ett tecken för världen och i kärlek och i välbehag har du gett oss shabbaten som en gåva. Välsignad är du Herre som helgar shabbaten. Det är två stycken, mycket för det finns en tanke med detta. Det påminner oss lite grann också om deras vandring i öknen när de inför fredagen samlade för två dagar. Att de fick då för shabbaten, för de fick ju inte gå ut på shabbaten. Men de kunde inte samla för mer. Så det är lite grann, sen har man en annan också där man har den. Man äter det ena, men har det andra som en åminnelse av att det är shabbat, för att tänka på det. Välsignad är du, universums kung, som frambringar bröd ur jorden. Amen. Får vi en hjälp så god. Vad sa du som symboliserar? När de symboliserar i shabbaten och framförallt då... Vandringen i öknen. Ja. Och sen doppar man det i salt. Och saltet är ju för oss troende. För att påminna om att vi är världens salt kan vi se det så. Vi sitter här i Israel och har besökt en messiansk församling här nere. Det är ju mycket som är spännande när det gäller den messianske judiska utvecklingen som sker i Israel. Det har gått från 20 till 200 på väldigt kort tid. Shalom,
My name is Shmuel. I'm the associate pastor of a Messianic congregation in Tel Aviv. The congregation is called Adonai Ro'i. It means the Lord is my shepherd. It's from Psalm 23 in the Bible. And it's a Hebrew-speaking congregation here in Tel Aviv. Tel Aviv, Jaffa is one city. And God called us to this city. We're a church in the city. And our heart is to share the gospel with the lost and make disciples. That is our vision here in Tel Aviv, Jaffa, Tel Aviv. I work in a ministry called Dugit. Dugit is a small fishing boat. It's like a boat from the time of Yeshua, from Jesus. It's a small sailboat, and that's the name of our ministry. And our heart is to be fishers of men. Jesus called us, Yeshua called us to be fishers of men in the heart of Tel Aviv. So we have a coffee shop ministry that through coffee, through live music, through outreach, we have free books, free New Testaments, and we share the gospel with the people here in Tel Aviv. And people want to know more. They want to be discipled. And when people come to faith, we have a congregation that's called Adonai Ro'i. And here they can get discipled. There's home groups. There's youth groups. They can come and study more. Today is before Passover. It's a Passover holiday. Yeah. So we have a lot of children in our congregation, a lot of families there on holiday. And today we spoke about Yeshua. He's our Passover lamb. He died for our sins, also for the Jews and also for Gentiles. So our heart is for the Jewish people, especially this Passover, to know about their Messiah, to know that there is no temple, there is no sacrifice, but God had a plan. And Yeshua, he is the one that all the Jewish prophets prophesied about. He is the Lamb of God who takes away the sins of the Lord. He is our Passover Lamb. And our heart is for the people here, the young people. Tel Aviv is mostly young people. And our heart is for these young people to know in a Hebrew-speaking way, in Hebrew, from the prophecies, from the Torah, and from... Välkommen att ta del av det andra avsnittet i den här undervisningsserien om himmelriket. I förra avsnittet så gick vi igenom Jesus samtal med Nikodemus i Johannes 3 kapitel. Där Jesus säger till Nikodemus, du måste bli född på nytt för att kunna se Guds rike. Du måste bli född på nytt. Och Nikodemus förstod ju inte det här. Och i förra avsnittet så försökte jag att förklara vad på nyttfödelsen innebär. Nämligen att Gud ger liv till människans ande. Människan består av ande, själ och kropp. Och Gud kommer med sin heliga ande och befruktar människans ande så att människans ande får liv. Och hon upplever att Gud är på riktigt. Att Gud är hennes far, Jesus är hennes herre och frälsare. Och den heliga ande är hennes hjälpare och livgivare. Nikodemus förstår ingenting av det här och han säger, hur kan en människa födas på nytt igen? Och Jesus fortsätter och säger i den femte versen i 3 kapitlet i Johannes evangeliet, den som inte blir född av vatten och ande kan inte komma in i Guds rike. Det som är fött av kött är kött och det som är fött av anden är ande. Jesus fortsätter att beskriva nästa steg i utvecklingen i det kristna livet här. Du måste bli född av vatten och ande för att kunna komma in i Guds rike. Först får du syn på Guds rike. Sen kan du komma in i det genom att bli född av vatten och ande. Vad står vattnet för? Jo, vattnet står ju för dopet som Petrus talar om när han predikar på pingstdagen. Och det blir ett stort antal människor som lyssnar till hans predikan som får ett stygn i hjärtat och undrar vad de ska göra. Och då säger Petrus i 2 kapitlet i Apostlagärningarna och den
38 versen. Omvänd er och låt er alla döpas i Jesu Kristi namn så att era synder blir förlåtna. Då skall ni få den helige ande som gåva. Ty er gäller löftet och era barn och alla dem som är långt borta, så många som Herren vår Gud kallar. Omvänd er och låt er alla döpas så att ni får förlåtelse för era synder. Då får ni den helige ande som gåva. När Gud har fött en människa på nytt, hennes ande har fått liv, så förväntar sig Gud att människan ska gensvara genom att hon säger att nu vill jag börja och leva det nya livet och nu vill jag lämna det gamla livet bakom mig. Så vill Gud att människan ska gå vidare. Människan tar det steget, lämnar det gamla livet genom dopet, där man begraver den gamla människan, och så lever hon ett nytt liv tillsammans med Gud som sin far i Jesus Kristus och med den helige ande som hjälparen och livgivaren. När en människa har blivit född på nytt, hennes ande har fått liv, så uppstår det någonting i en människa som inte har funnits innan. Nämligen att det uppstår en kamp om vem som ska styra och ha herraväldet i människan. Är det den nya skapelsen som ska råda i den här människan? Eller är det den gamla människan som finns i kroppen och i människans själ? Det uppstår en kamp om herraväldet i människan. Och du som har upplevt på nyttfödelsens under, du har säkerligen också upplevt den här kampen. För att människan ska kunna orka med och klara av det nya livet, så ger Gud människan gåvor av olika slag. Han ger nådegåvor till människor, som Paulus talar om i 1 Korinthierbrevets 12 kapitel. Gåvorna kan handla om tungotal, profetia, helande, att uttyda tungotal, gåvan att skilja mellan andra och så vidare. De här nådegåvorna är gåvor av nåd till människan för att hon ska få hjälp att kunna leva det kristna livet. Nådegåvorna är inte gåvor till följd av att hon har levt ett perfekt liv utan några synder, utan gåvorna är till för uppbyggelse och för att hjälpa människan. Gåvorna kan vem som helst som har blivit född på nytt få del av, och Gud ger de gåvorna till människor allt efter den helige andes behag. Och detta talar Paulus om i 1 Korinthierbrevets 1 kapitel, där han säger så här i den 7 versen till Korintierna: därför saknar ni inte någon nådegåva medan ni väntar på vår Herre Jesu Kristi uppenbarelse. Nådegåvorna är alltså gåvor av nåd. Och säkert finns det bland er som lyssnar och tittar på det här programmet, du som har upplevt att du har fått nådegåva eller nådegåvor med en gång efter det att du har blivit född på nytt. Men så fortsätter Paulus i 1 Korinthierbrevet. Och så börjar han att förmana korintierna och säger att det finns splittringar och kiv ibland er. Och han går till rätta med dem för detta. Och i det 3 kapitlet säger Paulus i början så här:
Jag kunde inte tala till er som till andliga människor, utan som till kötsliga människor, som spädbarn i Kristus. Mjölk gav jag er att dricka, fast föda fick ni inte. Den tålde ni ännu inte, och det gör ni fortfarande inte, eftersom ni är kötsliga. Så länge det råder avund och strid ibland det, är ni då inte kötsliga och lever som alla andra. När en människa har blivit född på nytt, är hon som ett litet spädbarn i Kristus, säger Paulus. Och vad behöver ett spädbarn? Ett spädbarn behöver mat för att växa, men det ska vara rätt sorts mat, och hon behöver omvårdnad så att hon kan utvecklas och växa. Det första skedet i det kristna livet är alltså spädbarnsstadiet. Och det stadiet är någonting helt normalt och naturligt i det kristna livet. Att du är ett spädbarn. Precis som en människa som har blivit född till den här världen är ett litet spädbarn till att börja med. Så är du som andligt nyfödd, som har fått liv i din ande, ett andligt spädbarn som behöver hjälp för att växa, omvårdnad och mat. Vad är det då Paulus säger om de här spädbarnen? Jo, han säger att de är kötsliga människor, kötsliga kristna. Det finns alltså två slags kristna. Det finns kötsliga kristna och det finns andliga kristna. En kötslig kristen människa är en människa som har blivit född på nytt, men som är övervunnet av köttet istället för att övervinna köttet. En människa vars ande har liv, men som följer kroppen och själen i synd. Därför att kroppen och själen vill fortsätta att leva det gamla livet även efter på nyttfödelsen. En andlig människa däremot är en kristen som har blivit född på nytt, men som har övervunnit sitt kött så att hon följer det som anden vill att hon ska göra. Det är alltså noga att skilja mellan kötsliga och andliga kristna. Och det här stadiet, spädbarnsstadiet, det kötsliga stadiet i kristenlivet, är ett normalt och naturligt tillstånd i det kristna livet. Men det ska bara vara ett tag, en tid. Om en människa som har blivit född på nytt fortfarande uppträder som ett spädbarn, som en kötslig kristen, efter 20, 30, 40 år, så är det någonting som vår far i himlen inte är nöjd och glad och belåten med, utan han vill att det ska bli en förändring. Hur går då detta till? Hur kan en människa komma ur det här tillståndet så att man inte fastnar i det? Vad är det som krävs då? Ja, för att förstå detta så behöver vi gå till Romarbrevets 6:e kapitel där Paulus förklarar vad det innebär att bli fri ifrån det vi kan kalla för syndens makt. Synderna som en människa gör är som frukter på ett träd som vi kan kalla för syndaträdet. Det växer ständigt ut nya frukter, och vi ber om förlåtelse för de synder som vi har gjort. Men det kommer ständigt nya synder. Och vi kommer inte ur det här tillståndet. Jag vill inte göra det här, men jag gör det ändå. Det
onda som jag inte vill, det gör jag, säger Paulus i det 7:e kapitlet i Romarbrevet. Men det goda som jag vill gör jag inte. Det finns en inneboende makt, syndens makt i den gamla människan, som vill tvinga människan till att leva i synd. Och det är den makten som Gud vill gå till rätta med, som Gud vill bryta i en människas liv. Och hur gör han det? Jo, han säger i Romarbrevets 6:e kapitel och den 3:e versen: vet ni inte att vi alla som har blivit döpta till Kristus har blivit döpta till hans död? Vi är alltså genom dopet begravda med honom för att vi också ska leva det nya livet. Liksom Kristus uppväcktes från de döda genom Faderns härlighet. Ty är vi förenade med honom genom en död som hans, så skall vi också vara förenade med honom genom en uppståndelse som hans. Vi vet att vår gamla människa har blivit korsfäst med Kristus för att syndens kropp skall beröva sin makt, så att vi inte längre är slavar under synden. Ty den som är död har blivit rättfärdiggjord från synd. Har vi nu dött med Kristus, tror vi att vi också ska leva med honom. Här beskriver Paulus en stor hemlighet i det kristna livet, nämligen att vi till vår gamla människa har blivit korsfäst med Kristus för att syndens kropp ska beröva sin makt. Synden använde människans kropp för att synda, och det är olika orättfärdiga gärningar. Det kan vara våld, otukt, dryckenskap och så vidare. Allt finns beskrivet i Galaterbrevets 5 som handlar om köttets gärningar. Men den makten som vill tvinga syndakroppen att synda, den makten är bruten när vi har tagit emot Jesus som vår Herre och Frälsare, omvänt oss, bekänt våra synder, fått förlåtelse för våra synder, fått den heliga ande som hjälpare och livgivare och gått dopets väg för att begrava vår gamla syndanatur. Då ser Gud på oss på det sättet i vårt kristna liv. Han ser att vår gamla människa har blivit korsfäst med Kristus för att syndens kropp ska berövas sin makt. Och i grundtexten i Johannes 3 står det ännu tydligare att var och en som tror på honom inte ska förgås utan ha evigt liv. Men i grundtexten står det ännu bättre: var och en som tror in i Jesus. Att tro in i Jesus är någonting mycket klarare och tydligare än att objektivt tro på honom. Att tro på honom kan du göra genom att på avstånd stå och framför dig se att Jesus hängde på korset och tog din syndaskuld på dig. Men att tro in i Jesus, det är någonting helt annat. När du ser och upptäcker att Jesus tog inte bara din syndaskuld på sig till korset, han tog också dig, hela dig till din gamla syndanatur, tog han med till korset. Så att han identifierade sig med din gamla syndanatur. När han gick till korset, hängde på korset, led och dog för dig i ditt ställe. Så ska du se på dig själv också.
därför att det är så Gud ser på dig när du har blivit född på nytt. Det är inte bara din ande som har fått liv, utan det är också så att ditt gamla syndaliv, din gamla natur har blivit avslutad genom vad Jesus gjorde på korset. Du blev förenad med Jesus till din gamla natur, så att din gamla syndanatur har blivit korsfäst, död och begraven tillsammans med Jesus. Så skall ni se på er själva, säger Paulus i Romarbrevets 6:11. Ni är döda från synden och lever för Gud i Kristus Jesus. Och här räcker det inte att du har en intellektuell uppfattning om detta, utan du behöver be att den heliga ande levande gör för dig att det var det verket Jesus gjorde för dig när han hängde på korset för 2000 år sedan. Att han tog din gamla människa, din gamla syndande natur till korset och avslutade den genom det verk han gjorde på korset. Gud ser på dig på det sättet och han förväntar sig genom den heliga ande att du också ska se på och hålla före att du är korsfäst, död och begraven med Kristus när du har gått dopets väg och velat bekänna att du vill leva ett nytt liv tillsammans med Gud i Kristus Jesus. Och då säger Paulus så här: nu kan du ställa dina lemmar i rättfärdighetens tjänst och inte i syndens tjänst. Vad betyder det att ställa sina lemmar i rättfärdighetens tjänst? Jo, lemmarna har du ju i din kropp och då ska du ställa dem till Guds förfogande, till Guds tjänst. Du ska ställa dina händer till Guds förfogande. Inte så att du ska med dina händer göra syndiga handlingar som du gjorde tidigare, utan nu ska du låta Gud använda dina händer för att göra det han vill att du ska utföra med dina händer i den här världen. Du ska så att säga vara hans händer för att hjälpa människor som Gud visar dig på när du lever det kristna livet. Du ska ställa dina fötter i Guds tjänst och inte i syndens tjänst, så att du inte vandrar på de syndiga vägar du gjorde tidigare, utan du vandrar på de vägar som Gud vill att du ska vandra för att gå hans ärenden i den här världen. Du ska ställa dina ögon i Guds tjänst för att se det Gud vill att du ska se när du lever det kristna livet på din vandring här på jorden. Inte att titta på det som du med lust och välbehag var intresserad av tidigare, där du med välbehag kunde se som misshagade Gud. Nej, du ska vara Guds ögon och se på det som Gud vill att du ska se i den här världen för att kunna hjälpa den fattige och arme som Gud leder dig till på din vandring. Och du ska ställa dina öron i Guds tjänst för att kunna lyssna och höra på det som Gud vill att du ska lyssna på i den här världen. Inte tissel och tassel som du tyckte tilltalade dig tidigare, utan lyssna på vad Gud vill att du ska göra och gå hans ärenden i den här världen. Och sist men inte minst, du ska ställa din tunga i Guds tjänst.
Ingen lem är så svår för en människa att tygla som tungan. Jakob skriver i sitt brev att den är som ett dödligt gift. Ingen människa kan tygla den. Men Gud vill ta hand om din tunga så att du säger det som han vill att du ska tala till människor i den här världen. Hur går detta till? Jo, när du är ledd av den helige ande så sätter den helige ande ett stopp för din tunga när du vill säga sånt som misshagar Gud. Förfängliga ord, men han inspirerar dig till att tala det som Gud vill att du ska framföra till människor som du möter på din vandring. Så kan våra limmar, våra händer, våra fötter, våra ögon, våra öron och vår tunga ställas till Guds tjänst i rättfärdighetens tjänst för att göra Guds vilja i den här världen. Och det är då ett uttryck för att den heliga ande leder dig och att himmelriket börjar ta gestalt när du följer den maning som Gud genom sin heliga ande vill leda dig på. Låt det bli ett vittnesbörd för dig och för omgivningen att det finns förändring, förvandling från syndakroppens liv att leva till att leva ett liv i rättfärdighet och helgelse med den heliga andes hjälp. När du ser för din inre syn att du har blivit korsfäst, död, begraven med Kristus för att syndens kropp ska beröva sin makt. Gud ser på dig på det sättet. Du bör ha samma syn på dig själv och samma attityd till ditt gamla liv så att du kan lämna allt det som syndakroppen tidigare var förtjust i. Och skulle du på den här vandringen råka ut för något nederlag, be Gud om förlåtelse, be Gud att han upprättar dig igen. Fortsätt vandringen så kommer du så småningom att se att det här kristna livet fungerar och att du inte är beroende av att lyda och följa syndakroppen. För den har berövat sin makt genom Guds väldiga kraft som han lät verka i Kristus och som du har fått del av när du har blivit född på nytt. Kära himmelske Fader, jag tackar och prisar dig för att du ska låta detta bli en levande erfarenhet för var en som lyssnar och tittar på det här programmet. Och jag vill lägga detta i dina händer och tacka dig för att ditt ord verkar vara till du sänder ut det. I Jesu namn. Och i nästa avsnitt ska vi fortsätta att beskriva hur den kristna vandringen utvecklas. Tack för att du har tittat och lyssnat. Ja, vi har några minuter kvar av programmet och jag tänker på ett bibelord som jag läste. Det är från Johannes andra brev och det är bara ett kapitel där, så då blir det alltså i vers nummer 3. Där talas det om i sanning och kärlek. Kärleken är det allra största som någonsin, ja, existerar ifrån Guds sida. Han sände sin enfödde son Jesus Kristus till den här jorden ifrån himlen. Föddes som en människa för att i kärlek ge oss möjlighet att få förlåtelse genom att han, Jesus, tog all synd på korset för att vi skulle få frid. Det är evangelium om Guds son och om den förlåtelse som vi kan få. Det är kärlek, allra högsta kärlek. Men vad som är viktigt är att tänka på sanningen också i kärleken. Därför så står det i den här tredje versen.
Jesus Kristus, Faderns son, ska vara med er i sanning och kärlek. Det är viktigt det där med sanning. Det finns så många egna tankar man går och tänker, och så man kanske lyssnar till någon, man kanske inte ens läser Bibeln, utan så hör man något ifrån någon person, kanske från någon talare eller någon predikant, och så ja, då kanske det är det som är rätt. Men hur ska vi kunna veta vad som är rätt och fel? Vi får ju givetvis ta fram bibelordet och börja läsa, för där är det sanning. En sanning som går över allt annat. Och du kan tycka så här att ja, men det är väl sant och rätt när en sån eller en sån hög person och kunnig kan, man tycker då, kan säga någonting. Ja, kolla så ska du se. Är det rätt eller inte? För det finns en Guds sanning, ingen mänsklig sanning, utan Guds sanning. Och det är alltså bibelordet. Det är så intressant och så viktigt att ta detta till sig. Men vi behöver ha hjälp. Vi behöver verkligen ha hjälp för att klara av det här. Men när han kommer, sanningens ande, skall han leda er till hela sanningen. För han ska inte tala av sig själv, utan allt han hör, alltså från Gud, skall han tala, och han ska tala om för er vad som kommer att ske. Ja, det här kan man ju tala mycket om, det sista här, att till och med den helige ande kommer att tala om vad som kommer att ske. Det blir profetia. Men vad jag menar i första hand, när han kommer, sanningens ande, den helige ande, när han kommer och hjälper oss, när vi ber att han ska komma, för han finns helt klart. Han visade sig på ett fantastiskt sätt på pingstdagen, den första pingstdagen, och allt därefter, och ja, han ska leda oss till hela sanningen, hela bibelordet, allt vad där, vad det innebär. Nu kan vi som människor kanske inte fatta till full, och jag kan i alla fall inte fatta till full och allt vad som står i Guds ord. Men han ska ändå leda oss framåt. Det är ju därför som vi är begränsade. Och det är därför vi varje dag behöver Jesus. Därför att han ska leda oss och han ska visa oss på än mer vad som finns att få tag på i Guds ord. Så det är bara att ösa av sanningens källa, Guds ordet. Det är väl gott att veta att det är på det sättet. I Jakob 1:18 så står det, och där står det följande: efter sin vilja har han fött oss genom sanningens ord, för att vi ska vara en förstlingsfrukt bland dem han skapat. Tänk så gott att veta att Gud har fött oss människor, andligen fött oss på nytt, med detta sanningens ord, för att vi ska ta emot och bara glädjas, fyllas av kärlek och sanning och ordet, till en symfoni, till en glädje där vi bara lovar och tackar och prisar och skapar. Nu tackar jag dig för att du har tittat idag. Tack för att du har varit med. Välkommen tillbaka. Samma tid, samma kanal med nytt program. Ny glädje. Tack och hej.